sitter här och har precis en knapp. Ja, sitter här vid Mörrumsån och försöker fånga mig en gädda eller två. Inte mycket, mer än innan. Precis när jag skulle börja spela in så drog det iväg, trodde jag. Men så var inte fallet. Det var en gren. Så kan det vara ibland. Men pulsen steg, så det var kul. Jag tänkte jag skulle tipsa om en avkrokningsmatta. Den här. En jäkligt smidig, lätt matta ifrån Iron Claw. Det är karpfiskebutiken som säljer dessa. Det som är bra med denna, det är att man kan såklart ha den som avkrokningsmatta, men man kan även väga fisken eller gäddan i det här fallet i den med bärhandtag och grejer, så att den är liksom en multifunktionell variant. Så gillar man inte att släpa runt på massa grejer med vågsäckar eller Ikea-påsar eller vad man nu använder för någonting att väga fisken i, så kan man väga den direkt i sin avkrokningsmatta. Och likadant att man kan bära fisken i avkrokningsmattan utan några bekymmer. Man kan stänga in den så man kan förflytta fisken smidigt mellan avkrokningsmattan och ner i vattnet. Och det som är riktigt bra är att den här är inte så dyr heller. Jag tror den kostar 300 spänn eller något liknande, 400 kanske, jag har inte riktigt koll, men inte farligt för att ha både avkrokningsmatta, vågsäck i ett, plus att den då är spänner fast den med sån här. Så har man då motband i, men det vet jag inte om jag skulle förlita mig på, men 130 cm i alla fall. Man har då spänne här. Vi sätter på den sidan. På den sidan. Här har man bärhandtagen. Enkelt låsa in fisken och sen så kan man då såklart spänna åt dem. Bekymmer. Så ja, smidig. Så det får väl bli tipset för idag då, när det går så himla dåligt här. Jag nöter vidare och förhoppningsvis får jag blöta upp min avkrokningsmatta snart.